Välkomna tillbaka till TechSverige. Jag har använt detta Keychron K2 V2 tangentbord i strax över en vecka nu och tänkte dela med mig av hur tangentbordet varit hittills. Detta är aluminiumversionen med RGB-belysning och brown switches. Tangentbordet ansluts med inkluderad USB-C-kabel alternativt Bluetooth med upp till 3 ihågkomna enheter som man byter genom att trycka ned funktionstangenterna och 1-3 av nummertangenterna. Ett gäng olika bakgrundsbelysningar kan väljas mellan. Först väljer man mönstret och effekt med lamptangenten och med funktion och piltangenterna byter du färg inom läget. Notera dock att tangentbordet inte kommer ihåg din föredragna färg för varje läge utan endast färgvalet för det läget du är i just nu. I förpackningen ingår ett antal olika tangenter och ett verktyg för att ta av tangenterna. Detta då Keychron tangentbordet passar för både Mac och Windows. Layouten ändras genom slider på sidan med valen Mac OS eller Windows Android och du får sedan byta ut tangenterna för att matcha. Även orange escape och lampknapp medföljer och kan bytas ut mot en gråa för extra färgstänk. Den andra versionen, V2, lutar betydligt mer än den första och utfällbara fötter finns för 2 steg ändra lutningen ytterligare. Jag finner dock att det räcker med lutningen utan dessa. Det är trots lutningen ett väldigt tjockt tangentbord. Det kan därför vara smart att lägga till stödet av trä eller komplettera med ett annat av exempelvis tyg. Ytterligare en slider finns med trådbunden anslutning i botten, avstängt i mitten och trådlös anslutning högst upp. De bruna switcherna ger mycket feedback och ger ett klickigt ljud. Själv kom jag från ett laptop-tangentbord och vände mig vid tangentbordet ganska nyligen efter en veckas användning, trots att jag fortfarande gör ett fåtal onödiga felskrivningar när jag skriver. Överlag så är det ett väldigt bra tangentbord om än åt det dyra hållet. Uppgradering till aluminiumram är inget jag rekommenderar då plastramen väger mindre och inte uppfattas som lika kall. Om du behöver ett nytt tangentbord kan detta vara ett alternativ, men du behöver inte springa ut och köpa tangentbordet om du redan har ett fungerande mekaniskt tangentbord eller helt enkelt inte har något behov. Som ni kanske såg i ljudtestet av tangentbordet har vi en ny mikrofon vilket är nästa veckas video. Vi ses då!